Vad är det där? Det är en karta.
landa här någonstans. Och följa den där kartan. Det är ju mörkt. Det var inte mörkt förut. Men var hela friden. En ansiktsmålad man klädd i svart, mörka ledtrådar, blod och det där monstret från mina onda drömmar. Håller jag på att bli galen eller? Allt detta kan väl ändå inte vara verkligt, eller? Jag önskar bara att det här mörkret kunde försvinna sig själv. Men det verkar som om jag måste göra det här för att bli av med. Fan!